Det är vårt ridhus och som vi använder då för att utbilda hästarna i såklart. Men nu i samband med julmarknaden som kommer upp nu i första adventhelgen så kommer en del utav utställarna att finnas här inne. Så att, och då kommer entrén vara där. Så kommer man in här och här kommer det finnas utställare som säljer hantverk, framförallt olika typer av hantverk här inne. Och vi kommer också faktiskt nytt för i år öppna upp ett stall som inte har varit öppet egentligen för besökare sedan 30-talet. Och det är ett stall som tidigare använts som arv för arbetshästar som ligger här bakom. Och där kommer det också finnas utställare i år. Så det är en nyhet som kommer just det här året. Det här är hovstallets nya bakelse som vi kommer att lansera på julmarknaden som öppnar den 29 november. Den här hade vi en provsmakning på inom personalen för ett par veckor sedan. Och då hade vi att välja mellan tre olika bottnar. Och då föll valet, majoriteten tyckte att just den här botten var den bästa. Och det är nöttryffelbotten. Och så är det svart vinbärsmos och så ligger det lite bär. Så finns det en sån här kliché i mörk choklad med guldtext. Och där finns påstallet varumärke på kan man säga, eller märke. Så varje gång man äter en sån här bakelse så kommer man tänka på påstallet. Och förhoppningsvis vill jag komma hit på en visning.